Hej! Visste du att det finns ett sätt att vara energismart på genom att välja rätt lampa? För visst har vi alla bränt oss på fingrarna på de här varma halogenlamporna. Med en ny LED-lampa så går all kraft åt till belysning istället för till värme. Och det är ju jättebra så att vi inte bränner våra tygskärmar. Dessutom har LED-lampor väldigt lång livslängd, upp till 25 000 timmar. Energismarta. Som kund hos Dalakraft får du just nu 25% rabatt på alla LED-lampor hos oss. Så välkommen hem till din elbutik.